Ja, välkomna till Linus svampskola. Idag ska vi äta häxägg. Det är alltså en stinksvamp. Den heter Phallus impudicus, som betyder manslem. Ja. Oblig. Ja. Och då ska vi se här. Nu ska vi tillreda den här då. Och då ser de ut så här. När de är små. Innan de har växt upp och blivit långa, stora. Kan du vrida på den lite så? Sen ska vi öppna vi här. Oj, oj, oj. Här har vi gött. Det är så slämmigt alltså. Jag försöker göra som han videon här. Det blir bara grisigt. Så. Delar upp den så här. Så ser man hur den ser ut. Mm, den ser smaskig ut va? Mm. Så tar man bara en bit. Mm. Ja. Mm. Funkar som rädisa, smakar rädisa. Som kan man ha i sallad, jättenyttigt. Och jättegott. Och det var allt för svampskolan idag.